Svenska djurskyddsföreningen Lillemor. Ja, hej. Du, jag har fångat in 8 stycken pilgrimsfalkar. Ja, då måste jag tala om för dig att det du gör är olagligt. Okej, okay. Jo men det vet jag. Ja, man får inte fånga in vilda djur. När det gäller, finns en sån lagstiftning. När det gäller om du har ett skadat vilt djur eller om du har ett... Nej, de är inte skadade överhuvudtaget. De mår jättebra. Ja, någon annan anledning har ett vilt djur. Får den bara vistas hos privatpersoner i 2 timmar. Sen sa du, 2 timmar? Sa du det? Ja, 2 timmar får du ha vilda djur. Annars, jag har haft dem alltså, i 6 månader. Ja, du kan bli åtals... Alltså, du kan åka dit. Helt olagligt. Strider mot svensk lagstiftning. Jag förstår. Men till min fråga då, det är, finns det några köttsorter man ska försöka hålla sig ifrån att mata dem med? Men du får inte ha de här, fattar du trött? Du får inte ha de här fåglarna i fångenskap. Du begår ett brott emot lagstiftningen. Och det, alltså, de fåglarna du har, ja, de mår inte bra. Pilgrimsfalkarna. Det är vilda djur. Men de måste ju ändå äta. Ja, men äta. Ja, det är klart de ska äta, men det ska de göra i frihet. Inte, du ska inte hålla på med det. Du, ska jag ta ut dem och låta dem äta där och sen ta in dem? Du ska, eller? Nej, du ska inte ta in dem eller ut dem. Du ska släppa dem fria. Du ska inte hålla på att fånga fåglar. Okej, men om vi ponerar att... Nej, men jag tycker vi avslutar samtalet här, så kan du lägga på. Jag kommer inte göra det, för att jag kommer att spåra det här samtalet. Så vi säger så. Tack, hej. Tack, hej. Varför håller du på att ringa till mig? Du är ju sjuk.